I farliga halvkortpassar. Ja. Ja, god dag, god dag allihopa. Vill du säga något, Jonas? Ja, jag vill gärna säga att just nu så tittar vi på planet 23. Där vi sitter med halvkort, de ska spela i Amsterdam. Och ja, tillåt mig att säga att det blir en veritabel upplevelse. Ja. Och om jag får fråga, jag sitter där med Magnus Axelsson och jag måste ju fråga den frågan som alla ställer sig. Är det många grovis? Amsterdam, kulare, formidabelt av grovis. Ja. Ja, men alltså Jonas, säger du att vi är på planet 23? Är det